Då så ska vi i detta avsnittet komma in på ekvationer. Hoppas att du har kollat på avsnittet om algebra innan. för Där lärde du dig första stegen. Sen kommer vi in på ekvationer. Och en ekvation består... En... En... Ekvation... Består... Av... En bokstav kallar vi det, en obekant, en som inte vet vad den är, av en bokstav och ett likhetstecken måste vi ha med nu. Vi måste, nu Skillnaden mellan en ekvation och ett algebraiskt uttryck är ju att ett uttryck, där, där behöver vi inte räkna ut vad siffran blir. Liksom. Men en ekvation, då vill vi veta vad den här bokstaven blir. Och då måste man alltid ha med ett likhetstecken. Till exempel kan det se ut så här. 2x plus 8 är lika med 32. Så kan det se ut. Då har du ju en obekant, en bokstav här. Det är ju x. -et. Och sen har vi ett likhetstecken. Och då kan vi räkna ut de här. Och det är det vi ska lära oss nu. Den här likhetstecknet, tänk det där, det kan du tänka dig som en väg där. Det här kallar vi vänsterled, högerled. Alltså vänster om likhetstecknet står detta, höger om står detta. Så när jag säger vänsterled, då är det till vänster om likhetstecknet. Och säger jag högerled så är det till höger om likhetstecknet. Mm. Och När man ska lösa en ekvation, då då ska man ta reda på vad den här bokstaven är. Och om vi till exempel då... Vi har en ekvation här på... Vi tar en väldigt enkel. x plus 7 är lika med eh, 10. Och då vet, ser ju du säkert det här. Ja, den där x, någonting plus 7 som ska bli 10. Och då måste jag ha en 3. Där. Och Det är helt rätt, men nu så ska du lära dig en metod för att komma fram till det här och visa det. För Annars så kommer det bli lite tufft för dig längre fram, när du inte längre kan gissa de här. Då ska vi se. Först måste vi... Vi, vi tänker så här. 1. Rensa bort allt som ej har med bokstav... Bokstaven... Att göra. Ja, då gör vi det. X plus 7 är lika med 10. Hur får vi bort den här 7 sjuan? Är det ju vi, vill ha bort nu. vi vill ju bara ha X kvar på vänstra sidan. Ja, då skriver man minus 7 där eftersom vi har plus 7. Och så om vi skriver dit minus 7, då får vi ju ett 0 här. Måste vi göra, då måste vi Alltid gör likadant på andra sidan om likhetstecknet. Här. Gör du någonting på vänstra sidan, då måste du göra exakt likadant på högra sidan. Det är jätteviktigt. Och då har vi x är lika med 10 minus 7. Och det kan du räkna ut. Det blir ju 3. Det här kan kontrolleras. X är lika med 3, skriver jag där. Kontroll. Vi sätter in den där bokstaven i den här ekvationen vi hade och då får vi ju 3 plus 7 är lika med 10. 10 är lika med 10. Helt rätt. Alltså, vi byter ut den här bokstaven är ju samma sak som 3 kan du tänka dig när det är lika med emellan. Och då kan vi byta ut den här bokstaven mot en 3. 3 plus 7 är ju 10 och 10 är lika med 10. Så det är OK. Hade du fått 12 är lika med 10. Ja, då säger man att det inte är lika med så då hade det varit någonting räknefel på vägen för dig. Och då får man börja om och räkna igen. För 12 är ju inte lika med 10. Och då drar man ett streck över likhetstecknet. Så. Ja, vi gör några exempel till. 3x plus 8 är lika med 50. Det är inte så lätt att gissa sig till här nu. Men först, rensa bort allt som jag har med bokstav, bokstaven att göra. Ja, då tar vi minus 8 där, och då måste vi göra exakt likadant på högra sidan om likhetstecknet. Då har vi 3x lika med 50 minus 8. Det är ju 42. Och vad gör vi sen? För nu har vi 3x. Så här kommer tvåan. Gör så du får bara x. Och 3x är lika med 42. Nu kan du inte ta minus 2x här för att tro att du får 1x. Jo, du får 1x där, men då får du x på högra sidan om likhetstecknet också. Så här kan man inte ta minus eller plus när det är 3 gånger x, utan här måste vi lägga till en division delat med 3. och Då måste vi ha exakt likadant på den sidan. Och då då kan man ju förkorta bort de här. De försvinner och då har jag ju bara x kvar. Det är det som är är som så fiffigt. Och 42 delat på 3 är 14. Inga problem. Vi har ett tredje fall som du, kan behöva, eller som du kommer behöva använda också. Och Det är om det står till exempel så här. x delat på 6 minus 5 är lika med 3. Ja, vi har haft när det stått flera x gånger varandra. Vi har haft det bara när det är x. Nu kommer vi till det sista här. När det är x delat på 6. Men först, ettan, rensar bort allt som jag har med bokstäver att göra. Vad är det som inte har med bokstäver att göra här? Jo, det är den här minus-femman. Då tar vi en plus-femma först på båda sidorna om likhetstecknet. Och då har vi x delat på 6 är lika med 8. Och nu är frågan. Hur får jag bort den där sexan där nu då? Där under Ja, Innan så stod det ju 3x. Då delade jag med en trea för att förkorta bort dem. Nu måste jag ju multiplicera med en 6a där. Och Då måste jag göra exakt likadant på högra sidan om likhetstecknet. För att kunna förkorta bort dem där. Och då får jag att x är lika med 48. 8 gånger 6 är 48. Eller hur? Och Då kan du kontrollera det om du vill också. sätta in det i den ursprungliga. här. 48 delat på 6 ja, det är 8. 8 minus 5 är 3. Hoppas att det har klarnat lite för dig här med ekvationer. Alltså, ekvationer. Då ska du komma fram till ett svar vad bokstaven är för något. Ja.